Ja, klart förstått. Bensinstopp. Vi får åka. Vi kom igenom geggan. Det var en bra bil du byggt. Geggkörarmedaljen är din. Ser man på? Nej. Ska vi köra igång? Klart för start. Ja du, vi kom igenom geggan. Det har du. Slut på ström. Det är en... Klart för start. Ja du, slut på ström. Ja du, slut på ström. Men vi kör ändå, för du hade ju satt in en bensinmotor också. Lite